i Varspenon, for jeg kommer at det vi leierdagen og til langt en skra hesa vikena. Vi börjar i kvöld. Fiskvinting hever ofta vært mycket kvöld, men i kvöld har vi det så torskvöld. Og hesa fer har vi valgt en skra som her i politikerne kanskje ikke kommer så nekt til årene. Jeg har bjøvet Stefan i Skårene som stender her, stjårene i Førja Røyrafella, om å komme når og grøye fra om støvefeste og i førske fiskvinne. Graten av det, om det for lite av det, og han får så jeg grøye fra støvefesten og i fiskvinne, så han blir arbeidet her i 2016, han er så en framløv her. Og jeg husker kanskje at jeg setter jo noen spørninger, og jeg halte i øyne at vi kunne vi tar mikrofon som tid i salen og øyne kunne se noen spørning, og en tvær spørninger. Og så har vi øyne by Johnny Groutnon, formannen i Budskaparanen, om å komme norr. Og han var øyne formannen i fiskevinne nøyskipene nevntene, ta i 2016, som gav jeg tilmelde til fiskmalere han ta, om noe sjøfangeslov. Og han, vi bare for å ha en samrøve her, vi kanskje vi støy ut som Stefan er kommet inn av, og øsne om her vi for å diskutere imsa tatter i fiskvinne, og om de brøydingene som vi da ser, og hvordan de har avvarska fiskvinne. Og etter her, da vi så Leo, og da Leo at hos vi Johnny, så halte vi lete øsne opp for spørningen, i kvöld. Og jeg halte at Arne Fergjeva, Stefan Åres, så halte jeg at alt kunne fære inn av heimasynet til Førja Sjømanna det at ikke kunne se om skrona. Førja Sjømanna det var selv den større ved leierdagen. Og annars inn i heimasynet til åkene Norrløsnen. Og så det et blæ kommet ut som ligger ut i salen, som er velkomne til å ta en vit, vi færre etter herfra. Og jeg husker at kvalitet teker en gav en tøyma eller så, nægge mår. Stefan, jeg gjør det her året. Ja, takk for Johan, takk for innbjørnsen å komme når det klagsøker halvdene framløve om førska fiskevinne og støvfest i førskående fiskevinnepolitikken. Det noe som Røyrafella Jaunan viser av, vi tar tørv og støvfest utan noen store spørninger innenfor førskående fiskevinnepolitikk. Så jeg skal komme sin nærmere inn og ta, og røyne løse til vi imskund dømmen, men etter en framløve som fevner rymlige og vuja, rymlige breit. Så det var nekv imiske evner som er ferdig å komme inn og av. Men av det tøyner Amarska så det sånn ikke høver til affære ut opptene vi øtlen evnen. Ettersom at kommet når til Klaksvíkar, så alltid skal lukka si at mamma min ur Klaksvík, så jeg halve Klaksvíkar og oppvaksen oppe i heven og banter opp. Så jeg føler meg sindre heima da jeg kom til Klaksvíkar. Fiskevinna og støvefeste. Jeg begynte i Røyrafella i februar 2016, og til første nøyskipene oppskått som taverand landslagsmøver Høgne Høyta var lagt fram i mars 2016, så datt beint nyer i alle melderen vi fiskevinna nøyskipene og øren i 2016. Og Arjen til arbeidet i fiskemalerne med landet under Regvar Reiners som er her i det. Men først også jeg tenker noe helt få liklatøl i Jøkken og bare for jeg viser hvordan gongten og i fiskevinn har vært de sørste 15 årene. Så det så å si at det samlet avrenget vi ikke har flåttet økt måneder de sørste årene. Jeg har ikke atter til 2012, det var det første året vi avsette okkar egne makrellkvote, seitene kom silt oppoi, og opp at seitene kom var svarskjøfta kvoten eisen i hakka, og så gjerne i avtaler gjørdar og så videre, men gongten har vært at det ikke fram av vi til samleie avrengar vi noen, og man får løsent langer atter, så det lagre i 2008, men så atter hagre i 2006 alltid. Og det primært der store oppkjørkvotene som
som har avskan av hvordan det samlet avrengar vi brøytest og hakkar. I fjør var det akkurat 3,8 milliarder, og i år vant til at det var nægget lagre enn det. Vi er kommet til august, og det har tatt ganske i 2,8 milliarder, og nå til åren makrelleren, det har sett noen færre makrellen, og kommer jo på i. Og ja, en par er ikke skraset enn, akkurat hver det enda vet jeg ikke, men jeg gitt at det har vært løsent lagre enn i fjør. Etter så, ja, en positiv mynd. Det la nek var av 3 milliarder, og så er det færre nek oppåt. Men nå vant jeg at det er færre jeg synes hinveien. Og så hittar jeg etter utgjaldning av lønnen innenfor fiskevinne og fiskavør i utna, så at han overgraferen fiskevinna, vi utrådere, her alt blandet sammen. Så det samlede lønne utgjaldningene i fiskevinne farnar ur 600 millioner opp i 1,2 milliard i fjør. Vi snir 2 år skal ta kvotene i økter. Og jeg synes ikke at budskapet er ofte, jeg vet ikke om det er fullest da, et eller vise av at det er parstafølgen som får en større parst av virusøkningen enn det finner at det tog, men i fiskevinne det så som man har en bodslig til midtelen manning og reiarøy, og da jeg avrenger vi for opp, så færre lønner utgjaldingene, eller høyre utgjaldingene naturligvis eisen opp. Og hatt det bare frem til 23, 24-tøllen hadde ikke vært endelig oppkjørt, men at det her vant til at det var løsent lagre enn i 23. Som så ikke etter fiskavør i utna ennå, så var det eisen hakka i 2 år skal fra en 230 millioner opp i 425 millioner, så treisen en rymlig stor hatching i prosent, men det store låpene ser man innenfor fiskevinnene selv. Så det kvart landet fært, har vi tyvärr ikke sett opp i grafen, men hvis man teker et tutsjar av 2 år skai, så fikk landskassen i 2015 120 millioner i veigjøldon, og det var det første året at budskapet for å ta oss om halvføre og så videre. Og i år 2025 har vi gjort en egna meting at det for å legge midtelen 500 og 530 millioner i veigjøldon og særskatte. Og det bort av knappar 430 alltid i veigjøldon, og jeg gitt at det var ganske gåar 100 i særskatte etter min egna meting. Men det så allei en femfalding av beinleis inntøkken fra veigjøldon og særskatte, og som tøyrer og tøyerskeinon, og særskatten vant til sveitser mer enn veigjøld, så det kan være ulimest hva enda i landskassan av tøy. Men det så en rymlig stor økning som hendt i som tøyerskeinon. Og jeg har alltid nevnt det i en remersing som jeg har allmänt enda for åren sommerferierna at 2015 var til året da man får för en budskapare för att visa att det var vantant i halvføre, men inte kunna ta fiskvinner i ödlefören är öktar rymliga nek. Så kvar eier uppgåvorna att lösa halvføre ligger misslycka nek nu tja landsens myndelaik och allt. Så det stövfest. Jag har varit bara några lycklatøl som jeg valgte ut for at vise hvordan gongene var det sørste årene. Og så sette jeg meg i vikskiften at kanna, men hvordan jeg brøytingar har vært til vidtjører, så igjen begynte for 8 år siden, og i starven. Vi visste at det var et avtal av brøytingene som frem der, og som har vært til vidtjører de sørste 8 årene. Vi har haft 2 imiska lover som har haft imiska avsettingar og egentlig imisk grundarle. Vi kommet til at det mer enn 330 loverbrøytingar som har vært vidtjørdar og samtidig i sjåfondslovene, så gjenta. Og heromframt har vi nødja veijaslov i brøytingon og nødja særskattelov i brøytingon.
Og hatt altså 300 her har vi ikke tid anstøv i oppskåd vi, som ofte er enten fellede borster, eller det ikke samtidigt. Og i termen 300 brøyting er oppe til flere brøytingar, så jeg har talt så bare talt ett punkt for en brøyting, men i en brøyting kunne være begge 2, 3 og 4 brøytingar. Så hette det så vi tar arbeidet vi til sørste årene. Og ja, jeg ble jo lettere kjelkaver da jeg sa hvordan jeg brøytingar egentlig har vært til Vitcher. Jeg vet ikke om Rekk for Einers visste jeg at det var så høyt, men jeg halte eisne at man må sette sporene til sin vei, ja, men her var alle brøytingene finnes til ned i Vitcherna, og i embatsversen og politiske skipene, og i vennen i Arne der samtidig der jøkken for der til å meg i vast størlig øy. Og her at det kommer så brøytingar kunder, og nekva kunder kopi av det som R4, men her kunne jeg være 200 brøytingar i time. Så jeg har alltid hette forteller dere at han politiske veien innan förska fiskevinn, han større, tar man opplever så nekvar brøytingar innanfor så stort tøyarskei. Det er så at det til Åse, og åtrygglega beikjara i røyen og manningon, og man sitter og bøyer om hva kjemnast. Du vet, han viktigaste personen Johan Kristiansen, og man sier, ja, hva kjemmer i hest, hva kjemmer i var, hva kjemmer neste hest, altså, jeg vet ikke, men hvis man helder mye så skulle det nok komme nærkere tutsetallsbrøytingar at træt, men vi vågner at man får holde fram. Så har vi tid flere punkt her man kan imisk politikk øker innenfor lov om sjåfondje, hver man hever gjørs brøytingar og eller hever sendt fraboaner ut om hva man atler at fremja og brøyta. Det var så at fiskmålere bor fra at nå skulle løyvene ha en 20-åra gildestøy, og man så skulle letja oppskott fram i halvdet av hver i 2024. Men i middelare tøy så anten den politiska semjan ikke til mer, eller har onker brøyt mening, eller et kvørst, men den frabanen helt så ikke, og til å si at jeg nå blir gildestøyene til nye. Den atlan så brøyt, og nå bor fra at det skulle være 8 år, og til oppskottet skal legges for tinge og hest i 2026, men ikke stikkene sida, ta renne vel skal ut, og det skal være vel i Øtlandføren. Ta ut av hest i 2026, så spørningen hva det hender vi tog oppskottet nå. Så jeg aldri tar viser et døm om en helter tilvildelige framfor i samband med 200 mål innenfor fiskevinnet. Her og man bor fra einon og gong så fra det, nå skal det være noe annet, men om det blir til noe, det videre vi så ikke det. Så det brukskilden, nå skal man ordentlig ha tungene midt i munnen, for jeg vet ikke hva regler har vært galdende for brukskild disse seneste årene, typer oss ikke å lese alt det der. Men den brukskilden som var galdende i lovene fra, som var galdende 2018 og 2019, her var imiska treter, det var en 2-årig brukskilden, for en 2-årig generell brukskilda, for at du skulle ha brukt en parstat under ratten innenfor 2 år til å felle til et landet. Så var det en 30% brukskilda som sier at måneden med det brukte og 30% skulle felle til landet. Hvis det er brukt 40%, så felle 20% til landet. Og så var det eisen en 30% brukstreit, til å si at hvis du skulle avhende til 1 år, så skulle du ha brukt 30% av ratten noen år frem og undan. Og du kunne bare avvende opp til 20% av tunnerratten den firebils. Hatta ble omgående effektivt, tog jeg at man utsette gildeskomna. 18, så kom det ikke 18, så kom det heller ikke 19, men det var regler som man skulle forholde seg til, allukalt til man der helst kom jo gilde neste år. Så fann man det av alltid at det var ganske skila godt, eller her onker kom ytla fyrir i skipan, og så langt man brukskilden til 3 år, vi
det generelle brukskilden 3 år, og helt hinna på treidene 30% brukskilde og 30% brukstrade var verande. Så kom en nødt lov, hun er 2 år brukskilde, omframt en 30% brukskilde og en brukstrade oppå 30%. Og hun er eisen ved rutla sinder framafyr, man er rutla til skipene sinder framafyr seg, så det ikke ble effektivt. Og så kom ødlandføren til den 4 skipene, eller reklam i brukskilde, at det 2 år generell brukskilde, til 30%, det som er 30% og 30%, det outage, og det har vi så til under vi eisene. Men vi har framvist 30% trade vi utgjør de avhendingen, og det så nå blivet effektivt. Så alltså Raja Rui och skulle ha tungna mitt i munnen och fylla väl vi slukon reglon som bruksskilte och brukstrade. Och man vill uppringt totalagsmässigt där to alltså inte ett eller annat vi en bruksskilte från 1 januari och brukstrade och kvar skulle ha så tonsligt här som skip någon eller här som skip någon så att vi kunde avhända att nästa år och så vidare. Att det heter hvis du teker en regel, så klarer et menneske og et røysjån derfor halda seg til det, men det blir negv og avhaldende. Da det kjøtt at det blir for negv. Så den 30% brukstreiten hever vanden tann at det kunne komme litt ratten der innanfor en sånn forring, at du slipper ikke at flyte seg rattene, så du måste få ut og bruke 30%, og du så at det kan avvende. Og den gamla 30%-reglen, som var fra lovvindelig fiskeskap, hun var mer vidande bare for 4-bilsavvendinger av fiskedøven, og 4-bilsavvendinger av Oslandskvåt. Det var til her at det kommer fra, men det var bare 4-bils, og nå det 4 atler avvendinger. Så da utlandske åknarskaper, det var eisne nægge regler som brøttar og tillegger nekk for kjøkkenarene. Det var så at utlandske åknarskaper skulle være ute i 2024, og fra Lea så ble det til 2032. Det stendte framvis i lovene, men nå har man så strammet opp på hotellet nærstandende omframt regler om nødja utlandske åknarskap. Og vi kjente nærstandende så har det i stora mån eller kanskje bæra avmarska nøkker avvis lønneskip som under samme samtidig og som avmarska i fiskedøven og kvoten frametter. Så eisen her gjør der tøyende brøytingar hentet og hantet vi kjøkkenarene. Hvis man så teker lov om sjåføringen fra 25, det ikke bare til døme til det feskeste døme som vi tar. Da skulle brøytingar gjøres til som 5 punkt nå innenfor utlandske åknarskap, mishandling av veirettendon, jaunsetan av løyvishavaren, nødskipan for økt tilfange og krav om landing i førjon. Og da det greit at ta tilfer til vidtjer at det nok ikke et oppskott som hever semje i samgångene, så tar det hever løyring, så for en nødt samrøying eller vidtjer fram i vinnenendene, og flere av som punkt noen fettla borster. Men det som ble samtidig var ikke minst utlandske åknarskaper og hotellet nærstandende. Ja, mishandling av veirettendon her under hokseisen i hotellet nærstandende. Så det ganske syndet til vildarligt hva det som sendt til høyring og hva han vidtjer som får fram attan og hva det hender i vinnenenden og så gjøre. Og hva sånne punkten for å gjøre fylla malt fra samtidig så akkurat det vi tror vi til høyringsskrivene som vi har sendt, men det var jo ganske eisende synder tilvildarlige framfør, utan at vi tar sånn tilvirring for løgtingen og at den demokratiske prosessen skal slippe at fære fram, men det ikke noe vi gjør seg til velvirlig, og sender den igjen, og her man vidtjørs atler avlengar og slugen oppskåd.
Så för att komma sin där vitt omkring och I flåtan så det eisen några brötingar vi kände hemmaflåtan som man kunde yngst finna I jökna för där. Och det särliga spurningar om man röjnar vid 2 montrollen. Det vant till att Johan Kristiansen har hört nekv om det siden han började. Men det ska eisen nevnas här att om det ikke mulig for at ikke han etter grein 18 og 21 lov om sjåføren til kjente hvordan man råkner fiskeårsk ut og således at man kan etja til og gjøre det mulig at enda nødja trådlaraflåten for en eisene. Det noen nødt skip av det, og det sera gledelig. Og vanlig kommer til at gjøre et godt utkast og at skapa menning i tog parten og flåta noen, men det eisne noen skip som eldre som har tørv og har endernødgjeng. Så kommer vi til veigjøltene. Det så ikke et øke som ligger under fiskmaleranen, det ligger under futsamaleranen. Og veigjøltene så hakka I tverfer vi har sånn velskrein noen til settene hattingen kommer 1. januar kommande, som har eisen gjør seg en æra brøyting vi vil kjent lakkande kvoto. Og her har vi fullt nok som jeg var, man ikke har helt høringsfrester og ikke gjørs der nøye metingene om avleggingar av oppskåtene. Vi har alltid at det som ligger filosofien ut og at veien til landet skal avmarkes nek, og han skal flytas over til reierøyene og manningene. Og vi alle vering for fortsamaleren, så alltid jeg kan løpe meg å spørre om veiegjöld til flåten og litt og I røttens sted, ta I teg som være av landskassan og sida og hitja etter Urslyden og kvann det nå det sin det plussant av og min og så skulle sida og hitja neft hva veiegjöldene skulle være. Og tog jeg at tøkegjöldene ikke elvene teller ikke I vinnemaleren, teller ikke I fortsamaleren. Og det altså, hever man til jo frastøvna fra veigjølden, klarer man ikke noe nøkternt etter veigjølden, da man samstundes skal sitte og hikke ned I landskassan her, gongen ikke alltid være så god I stekna sida. Så I forlønges av som veigjølden, så pleier man å si at vei og vinninger eier fylltjast sinter om ikke annet. At hvis man teker lot I vinningen, så teker man eisende lot I vånen på en eller annen måte. Man teker apert for Taimon Ovesson og Taimon Troplegon som kunne standast av veigjølden, så herlig at du legger det av beint av omsetningen, og du vet hvor utrasler du hever. Til at han, Janveien, alltid skeikla rettelig nek I veigjøldslovene. Men jeg har også tidsen nægra våar. Etter listaprusen av olje fra desember 21 til januar 25. Og vi så ikke her at han har innrasende, tar listaprusen helt oppe av 20 kroner literen. Og han 6 kroner her, og I desember 21, helt på som var for 21-20, så prusen også nere av 2-3 kroner. Så det øyla stor svart som knytt at oljeprusen her og I nækre skipabølkar hava olje som løytan fradrått, som hava olje som partvis løytan fradrått, og som hava ikke olje som løytan fradrått, så tja oppsjåskipen her da Reirøye som eier hendan voan ensamalt, men tja Barnskjøn og til dem så det en delte vei mellom manning og Reirøye. Men ja, prisen så ikke kommer ned at han nivået som var Arren 2021. Dette gjør vi til Høringen I 23 kjente veigjølden, at rentan la lagt og nekv år, og så kom krutsch I Europa og inflasjon og så videre, og rentan rek opp etter en
Etter så utlandsrentan kör Chobankan sørst 20 år, så kan man sikkert lägga en 2% till banken som länder ut. Men det är så eisen en vei som knappliga kan leipa upp etter. Tar man över lårrent som det går så blir man ganska halta igen, men så är det ner i alla år. Men det visar sig inte över så. Så har bara tidlig fiskeskapen vi till stortlaget är från 22 efter år vi gör makrellavtalet. At det eisen her var i sjølvån fiskeskap noen hver klarer du å fiske i år og fylkjent i år tildøms av makrellet han fiskar først kan sjekke ved Norran for alt så sjekke til ikke alltid av fiskeskapene er veldig lukket gård her. Utlendingar manglar at fiska 25% alltid av sin kvote i fjør. Det er 30 000 år i avfiska. Fiska Norran for førjar og i Ekno Sjekkve. Men i år har jag inte alltid månad bättre shottar så de tar lite när vi kvoten i år men kvoten är färdigt 9 men och för skip har onken till hävda ginjas en stilt jag får makrellkvoten upp. Så spårningen är det en stycke här inne som skulle skipa sig lite bättre och vara inte mer hitja fram ut höjna och skipa verksamhet bättre möjliga men det är eisne hos gångst att avaja. Vi tar en 20 jekta väl, då hade vi ett med år i makrelle. Men årene har inte varit lojk. Så detta är en avaja i samband med sätt i särskilt samband med avaja-slåna. Här har vi tidigare alltid det bästa döme vid en stor prisfattle från en år till nästa. Hvis vi fer over her til 16 og 16, da har vi, hvis vi tar her, medelprisen av sild til 16 går 6 kroner, og etter han 30 kroner. Og hverandre veijalslov så at du setter veijaldet for prisen som ta undanfarne året, og da hette henter, så heier om skipan är galdan i 16-16 så skulle det rinta ett värjal och silt på 44% i 2016. Skjalt värjalslån säger 20-25%. Så man ska bara boja nå lunch så för också hända. Det är inte ordentligt hänt så igen värjalslån kom. Jag vant att till en spårning om tog och kvart gör man så. Og tog jeg har bitt mest i at fortsattmålere skriver i løglistan at det okkur lyte vi veijaslåne, og det passar, men det eneste lytene som fortsattmålere interesserer i det okkur lyte som landskassen skal tagga seg av, eller her arbeiden ligger av landskassen, med alt de lytene som ganger imot flåtan, og det man ikke kjærlig interesserer av vitcher eller brøyta. Och så det kvoter och avtaler här tog bara några siltna och nu är det minkande stående över minkande nekvar och räkar han akkurat och trycker alltså till att säga att och man ska bromsa sin det här i vägtrusten det är så fläta sin det ut jag hoppas att för hinvägen åter där ser ankor går arkanger vi ur barnsjön men ta och stående finner om så mark så ska vara trust skärjast mera härliga än man annars gör och det är lugga som akkurat att fällen i rum ja så vill vara trust och kvotna skärtar månande mera än ta man bara för spekla ner efter om man är i piver alltså marschen och här och så det att visendaliga rådgivningen det fick lucka in här på fonten att det är en nudge visendaliga rådgivning av för makrell det vill säga stånden över very undermätter nog så negv och i negv år och det kommer en nudge meeting och där med man kanske över stånden är 30% större än den sista mätningen. Sist var han tandmätningen som var given ut i fjör var han 2,5 miljoner tons. Man är ganska 30% större än det.
Men det som tar samståndes gjøre at tar hakka de borardige mørkene som du sier her, altså limit og trigger, at samståndes som hackar stånsmeddelsen, så hackar man eisen i mørkene til å si at du kan stadig komme dette ned marsje, ta i radioen vil kunnkjørt. Jeg vant til at jeg kjenner henne, men hun vil kunnkjørt i oktober. Det vil si at stålene er vært undermetter, og veitrust har vært ivermett. Men et annet som, jeg vet ikke om jeg tok til vi her, nei, men det som det er ferdig er at F, som det så her, veitrustet, det bor det ikke F, hadde man hei av 0,25, 0,26, nå er det flott nere 0,19. Så stålene for opp etter, men veitrustet for nier, og mørkene for opp. Hver enda vi så tar jo radioen ved kunnkjørt i oktober, er det under marsjen eller over marsjen, altså det er alt synder avvist. Så makrell radioen er veldig synder svikale, og jeg skal ikke si at jeg har ringt om det visendelig radioen annet enn at det er et øyelig trobult øvelse å gjøre. Man var nødt til at det var noen benchmark og noen ettermedlinger inn i midtelen. Men ja, dette viser at stålneren i 2015, da man helt at han var 5 millioner tons, så var han ganske 6 millioner tons. Det er måneder av fiske av 5 millioner enn av 6 millioner. Så jeg er rettelig spent på makrellradjønsene nå i høst, og hver fer vi talentet mot til nødje mørkene. Nå tar jeg kommende år, kunne ikke la det være å ta radjønsene av flemskap, da sier vi her av Arnfonden. Han var ikke helt ånøktig ved at radjønsene fører opp, så han kunne ganske være løsende langer opp. Hvis vi først tar først at det er litt lønneskipene, som nå er det ikke en vei mot veigjald, her rinder man ikke veigjald, men det er lakka, jeg får til at lakka vi 1,3, så igjen 2021. Det er nok så stort tøyerskrev i øyla store latchingen. Og radjønsene av flemskap, hun er eisende nødt, månedlig fjør, til han regler man hever for at gjøre til radjønsene. Men jeg kan si at kvoten i år var 12.600 og som er oftast her, 12.613 her, og tar med til 15.300 trusk neste år. Men her er muligheter for hakre kvoten, men det er så NAFO årsfonderen som avsetter til kvotene, kan lykke for at komma sin nærmere inn og til, så var radjønsene i fjør at kvoten skulle 1000 tons nier fra 24 til 25, men at når vi kjør mellom vinne og fiskmalere og London i NAFO, så fikk vi den en 1000 tons opp. Og radjønsene var at man skulle gjøre 2 år kvote, her den kvoten i år skulle være 20.900 og så en 12.000 i år. Men det var ganske 12.000 og 600 i år og ja, 15.400 i neste år. Så vi prøver å øde kjøtt og råkne. Jeg får til å veie på en, hvis man fyllt radjønsene i fjør, og i mån til det som ser ut til å forhente i år, så det et avrenger vi skal lønnskipen på en 4,5 millioner. Altså måneden av fyllt radjønsene i fjør, og det som ser ut til å være hentet. Og boar kvotene livet opp til det formlige heit av å være en borardig kvota sambarreglen og tja NAFO. Så jeg pleier alltid å si at vi må lese radjønsene kritisk, og hvordan kan man gjøre radjønsene en motspill, et sækligt, fagligt motspill. Det pjøs ikke å være akkurat hatt av tale som de har skått opp, men her er muligheter. Okkurs år i høyt etnast vel, med landet i fjør, selv om tonsa tale ikke er så eller størst. Men andre år i høyt av være jeg kallar vanligst at tåsa nekre era kvoti enn den som radjønsene er kommet vid. Men nu her eisne nødje fyrvarnes rekla kommen, et eller en
tar karmaner för till borar digga veitrustnon. Här då inför först nudge mörsk och det då eller väl ta gamla rajarna men ta nudge rajarna han har för så för att läsa på en förträd. Och det är kärliga vi öden bröting om det att här som man dott i åttan att i skaldande mer tror när jag lärde det också annat. Ta vi så tacka veigjald som är lägger sin näga ordentligt av i hesar framlövne. Så är det flere vidskifter som brøtt så igjen veigjaldslån var samtidigt første fer. Og som var galdande i månedlige brøytingene som gjør det i 2023. Det finnes flere oppkjørskip. Det gjør en lakre tilfunnsrente. Det finnes en hakre rente. Det gjør eisen en lakre tilfunnsrente. Oljeprisen hakker. Det gjør eisen en lakre tilfunnsrente. Det finnes flere nudge-skip, og det er sin tilbakvendt, men det gjør eisen en lakre tilfunnsrente til at de skipene det kapitalapparatet vel dyrere enn de gamle skipene. Så har vi gjort tver avtaler, Strandaland, parstvis av Strandaland avtaler. Vi tog utslitt den første kvoten, det er nøkten av fiska, og en lakkar. I makrell det så her, det har vært en stor prisvøkster i månedel tannprisen som først skip fink i åren. For det visste vi slått inn av fiska makrelltann er bedre gøske, men det er eisen en prisvøkster for fram. Det kompenserer nækka, men det er reist av visser av veigjald for lengt opp, så akkurat hver lenter det må nækka nærre utrykninger til. Men vi siltene, det første oppskåd vi finner av fortjammaleren, her stod i at det var det som vidskiftene galdande for makrell som for silt. Altså det var så vi gjør en avtale om silt, og slår man kan gjøre fiska, og så får prøyseren opp. Men her visste vi da at vi fiskar til som gøske, og vi fiskar i uslenskon, eller i norskon sjekk, hvor man ikke kunne vise av nærkere mån av prøyse. Og tog ble silten så 10 år, tog i oppskått når vi kjente lakkende kvot. Så ångte hjelper det at det var særkligere vimerskinger til de lovoppskottene som kommer, men det er ikke alltid at det har vært tidlig til etterdekk der. Da vi gjør som vi er i 2023, her alt jeg kan si, uten å blinke, så var det ingen utdrukning av avleggingen, var gjort av ranen. Jeg har spørst og rundt og søkt om å få innleid om her ligger noen tilfell, men det er så ødelig for en ikke noe som de leverer ut. Det er alltid det er kritisabelt, det er man at leta samarbeidet med oppskolen som man gjør. Så er det ingen allmenn vårmøting. Det sier at det her var en som ligger ångstene nere i Tinganese, men som vi ikke slipper så ikke. Her var ingen verlig vittjer med vinne og ta politiske skibandene. Man var innkattet til en sånn høringsfond, nå legger det oppskålet fram, men man er ikke lyst oppskått i armen for å ha funnet og så videre. Så det er en vil amputere høringstilgang som var i 2023 og atter i 2024. Vet man alltid til og man setter leie seg skalene inn i veigjaldslånene, man at man tror jeg gjør det en ettermøting, hukte etter hva skulle brøytes, og skulle man finne en januar mittelen land og reierøy, men i stedet for det så tok man bare hverandre skaler og bare langt der og hakket i der. Så er det eisen til som vi løte står om den å ta, at av var i 2023 har man ikke nærkere særlig grunngjøring for å skunde seg i oppskåttene. Det er svartskjaften var så å si livet fiskere, da i loven kom gilde 1. august. Silten er unga brøyting og i kjaltene, det som skulle fiskes om heste. Makreder var nesten livet fiskere 1. august, det var ungen avtale. Men jeg hadde ikke brøytingen var så veldig stor i selv om kjaltene, og barnfisker Barnsan kom ikke til for den 1. januar. Så man skundade seg ved en oppskått igjen i Løktinge, utan at
at man hever verilige årsøker til å skunda seg. Det er man hever at man hever stått av høringsførst, så man hever en lære tungt viande årsøk, hetta oppskottet må, vidgjøres nå, ta må for høring nå, og ta må samtidig Arne handa datun annars hender okkurst øyla kjeilet, men det er man ikke i som før noen. Men det ble så vidgjørt og samtidigt korsen. Det er en gang størrevis avskan av utslidet av landskassan og 4 akkurat det år. Så går man det sin nærre inn og Virgjande Gjølton heter for oppsjåarvinne. Heter Mial Epita i oppsjåarvinne per skip. Og det er leie av utslitt en skatt og så videre av gåver 30 millioner nekvar. Og i 2023 ble et særligt årtøy at man har en øyelig store makrellkvote som ble flott fra 22 til 23 på 4.000 tons. Og her ble fisket helt i 3.000 tons av tøy. Tøy ble 23 et særligt år, og tøyene for 24 ikke helt leo, men derfor litt ganske beint over 30 millioner. Årens skatt. Og dette er et mialtal. Det vil si at det er nekv skip. Hvis du tar 18 skatt av mial ligger nesten middelen 20-30, ganske nær 20, som ligger lengt under tog. Så må man spørre seg selv ja, men hvor skulle det ha hakkere veiekjølt ta hette i urslitene fire? Det er verilig rockskarbare urslitene tja offshoreflåten. Ja, det jeg mener det er ikke noe som man detter av stålen akkurat. Og vi skulle minnes til at man finner flere skip inn som drev mel nyer. 23 ble det godt år til flere. Man fisket som vi hadde enda fisket og kvoter for 2 år, pluss en felleskvote som hadde vært fri utgångt egentlig. Det som etnast vel vi tog var at jeg gav før en god kors til håndene til å samles om makrel, ut av fiske øyla nekve førskunnskjekke, og fiske alle kvotene pluss nekve træt. Så hint landen så at jeg med før her kan tropplegge ved fiske nekve makrel, bei ekneskjekke og alt sjåa. Og skipene finnes så selvsagt eisne et bedre urslitt av tøy, alt annet hever løy alt igjen. Da vi så kommer til veiekjølene, som alt vi tar til av hverandre skipene, og til virskene av tøy, og så igjen skulle man ettermiddag til skipene, til hun hever sannelig eisene sønne løyter. Men man er samtidig tver hatchinger, og under hatchingen hun er ikke kommet gilt igjen, men hun er samtidig, så hun kommer gilt neste år. Her er ikke alltid man er vurst av nøye av firevarene, fire vinne og manningen. Og man heldig skulle skipa en ettermøting sammen vi reierfelland med landa, og så gjerne gjøre mulige tillegger og gjerne mer skipa tilgångt. Og så er det et som jeg har lyst til anker budskaperføringer som kanskje ikke alltid råber så hardt, hører ute vi en skriv som han nevnte The Paradox of Plenty her han eisne det kan også være avanse for landskassan og ble så tenkt det at noen særlig inntøkken her man ikke for ganske at gjøre tillegger i termen gjølt noen til annars så får man vil utslitt ikke sjån landskassan for nek varska. Så det er eisne en vinkel som man eier her vi tar man vittjer vei gjølt men det ligger så sjån det utanför åkar avskan och det som är vanliga vittjera, men det är något som vi dessutom har vurst av. Så hvis vi tackar fortsättnar ferighets gåa tillfångsrente som nekvar vi vet också om, så är det nekrar, det är ganska trutjar eller tvär viktigare fortsätter. Annor hur så räknar du en normala lön till en fiskemanne och vad ska ett avkast vara, vad ska procenter vara och hur kan det räknas av. Så här
trutcher faktorer. Och grunden till att jag 2016 till tog jag att senaste färgbuskapet nevnt alltså verkligen ganska vidkört tillfångsräntorna var 2020, vi tål från 2016, så lät jag bara hålla oss till de här mätningarna. Först har man en mätning av manningarna hade finns 645 miljoner kronor för negvill lön, att man brukte 400 000, så säger man ja, men vi kan hacka det på tjänra, så blir det han hyran som jag har sett i gasarreier för negv utvid 1,5 miljard. Det alltså inte pengar som ligger i kassan tjänrejeriet, det något som rinta till manningarna för det arbete som där har gjort. Och ja, helt naturligt för så löneskatte. Men problemet med oss här att man inte råknar, alltså man verkligen sätter sig ner och efter hur kan man råkna en normala hyr. Så man har det som stod tja budskapsbranen var att man skulle råkna 400 000 per man. Och sen talar man var om en skipare, eller en navigatör, eller en maskinmästare, eller en däckare, eller en kock. Och det var 8 månader till om vi kommer där ut i 100 dagar, 200 dagar, eller 300 dagar. Det vill säga, var inte, det kostar ju mer än manna skip och i 300 dagar mot 100 dagar. Hvis man ska färda in och hotage normala lön. Så det överlägga någon släcker rockna, men det läsliga mätningarna som vi har gjort att det ligger väl högre än det som budskapsföringar här till att värdera. Hvis man hikker efter en uppkörskip så alltid det vanligt det mer än hälften av människorna som får eika. Så navigatörer, maskinmästare och kockare. Så det 12 så det ganska tjej som får eika i alla förhållanden. Så det först ett löneskip eller verksmyskip så det att han järnvägen alltså hvordan nekk for EU, men i måldekkere, så det ganske flere dekkere og større virksomhetsroller. Så det en nekk man skal ha inn, hvordan nekk for EU, men vi særlig arbeid og særlig oppbygging og mot til dekkere og så videre. Og så det som velger labor i egene, det hvordan du råkner normalt avkast. I 2016 greiningene, her har man her stender at det 16 løgneskip som parster av greiningene, og det slipper bare at ha et avkast på 12 millioner. Det normalt. Så hvis de 16 skipene tjener 13, 14, 15, 16 millioner, så er det kjent for negv, sambart greiningene. Grunden til det at disse 16 løgneskipene tar vår øyla gommel, og hadde et øyla lagt vire, og så tek du et lagt vire, ganger det ved 6%, ja, men så først du at kalla ånds. Så hvis jeg er en budskapsforføringer, så jeg låper jo på stålen og sier, det kan ikke være rett, og så kan man bare ganga vire, skipa vi ved 6%, og se hva du i etter gåa vire Altså, grunden til at jeg har hatt kanskje det mest eggvislige døme, og på det kan ikke råkne normalt avkast av noen etle gamle flåta akkurat 1 år. Og om hatt så står 16 eller 20 eller 30, det faktisk lukket mye til at det ikke for lågt. Om jeg 16 skipene og fisker for 100 millioner, 200 millioner eller 1 milliard, det vil lukket mye. Det slipper bare tjene 12. Så det øyelige stor hål og veiklager i termometingen som har vært gjort der. Och ta normala avkastet, här kan man så sjön diskutera den där apropå renten här att det kan vara limist kvart ett normalt avkast ska vara, men det är mest standard vi tar nivån man häver och ta kapitalapparat man häver som man döms täcker så täcker döms eller finner fri hever en rymliga ganska koncentrerade kvote. Till tøyer hever han ganska fiska den gamla 200 millioner. Ta det över avrengar very högt. Men skip bara
skrasett i råkenskapen til ganske 45 miljoner. Det avkastet til skipen bare tvær, det normale avkastet til skipen bare 2 millioner, som bare greiningene, men det fisker 100 Så her ikke forhold i midtelen om hva det skipet gjør, hva omsetningen, hva gjør det til nytte. Du skal bare gange det vi 6%. Så her ja, jeg har sagt nyast det ikke fortsatt i de rockstationene som bare kan standa og svære utan fragreining, utan fyrvarner eller noe. Det bakvendt og er sånn at hvis du har en gammel landflåta som ikke endurnødgjør, så først det største tilfunnsrentene, det at flåten ikke verdt, så blir 6%. Det blir ikke av en gammel flåta. Så dess eldre flåten jo større verer tilfunnsrentene. Så her noen virkskifter som krever nærre vidtjer. Og det tenker bare hatt for skipa viren og sjølvån. Det omsetning og fiskeskaper og hva du gjørst vi som skip, det faktisk lukket mye. Støtten av kvoten under omgangtutning, og dona ser med at du har en donalig manning som dover og klarer å fiske, og det er aldri vi så i 2023, at det førske skipene vurste eller størst dona ser, manningene vurste at vi doa hette håndverket vel, det gav førjene veldig godt utslitt. Men det tenker, altså hetta modellet tenker ikke hatt for tøy. Og det egentlig, hvis man skal være lite synder, freker og kantoter, så det faktisk et politisk forbo i måte å ha god utslitt. Og i forsvunnet og slipper å få mye avkast som 6%, men det veldig nekva vinner som har akkurat avkast enn det. Men det skal forsvunnet ikke slippe. Så her helt nekva virkskifter som krever narvitcher. Det var onker som sier, ja, men nå det at det ønsker hodet cherrypicking, at du teker bare de gode fellene bors ur som har høyt avkast, og så skal han samarbeids vi til gode fellene. Men det kanskje det omvendte av cherrypicking, at man teker alt det som har negativt avkast, det som har underskott, og har minus, de figurerer i sånn her, at du kommer frem til det 6%. At det lærer som vi begynner av utkjent tørven og større støvfest i fiskempolitikken, så det helt avgjørst tørver av tøy, og at vi får færre leipande brøytingar via en bedre vittjer. Det snurja loven, hon hei flere løyter, og her var eisen tørver å komme at rom at vi øyla nekvom brøytingar. Det som 4 måneder var vi henne, hun gav en avvisant tryggleger i mån til Løyves togjørskeie, og jeg halte hvis vi teller sammen og i lønner som gjort der, det må for å være godt og vel 30 milliard i nødgjøn skip. Så har vi det som tørver når breier vitcher vi utkjent veigjølden og serskatalåne. Jeg skal ikke komme nær serskatalåne, det blir veldig teknisk, men her noen vidskifter som krever å være ettermett, særlig så det er noen som har negative nok takken som får en helt øyelig ekvislig skatting. Så har vi en årgrunn av brøytingen gjort der, så ønsker vi noen framvis nekker tillegger frametter til det bedre sjående. Det vi tar en større tryggleger for gildestyrskaen av Løyvån, som var inne i begynnelsen, at det var atleter skulle være 20 og henne fraboen om det, men så skal det være 20 lokalt, så skal det være 8, og det må så få 20 om det, hva det blir til. Så alltid vet jeg har smittligere muligheter for avvending av Løyvån og ratten, så at de flåter spekler til de som vilja bruke rattendene, og 30%-reglen man kan skipa seg bors urtøy, men det eisne en stor vante for at det rattender som ligger 18 for en giring som ikke slipper til han som vil bruke de rattendene. Og den gamle reglen var at det var bare 4 bilsavvendinger, så spørsmålet om det vil kompromis om for at til det.
Så det vi har möjlighet för att trolla ut 2 mot trollon. Det kräver allra helst en lovarbröjning kvantitet. Men det är snöga man är att arbeta fram emot det. Så alltid jag varje kjölden är att ta större ätlig till ta verkliga stövna i vinnene. Och särskatalogen kräver en ettermeding, men det är ständigt nyast av listan. Tack för det. Ja, tack för en sera avvärda framlöv, Stefan. Att det är hvis tid har omkring spårning, så är det välkommen att sätta omkring spårning. Annars huxar jag kanske att jag kan ganska börja spyrja. Du har visst en rö av orsakon till frustrationer från röjarfällan, hade jag kan säga. Hur ser det ut runt om oss och i Örenlanton, alltså tar man imot omsidning av fiskvinnlågave? Ser man luktande tillstånd i ärastämne? Jag har aldrig inte att det är något som kan säga bara så följer akkurat det är inte någon. Norra aldrig är öliga, stabilar, karmar, man gör fåar, små bröjtingar, tar man gör omkring bröjting. Och norra där har eisen en länga tradition för att göra öliga dryckvar frakringar om imisk vidskifte, helt konkret vidskifte. Så sätter det en bulk som skriver 127 om okkur helt specifikt evne, arm och färg hållt vi att göra bröjtingar. Så hvis man skal mangla en frakring om et eller annet, så skal man fære ut til norra. Her finner man øyland ekka frakringar. Det har vi ikke tradisjon for her, på samme måte. Johnny gjør det en av 16 og 16, men det er ikke vanligt akkurat leion. Og hvis man teker den norske skipene, så tar av alt av vi tar negvskip og angegjöld. Det blir en sort trade-off här, alltså så kött onkel politiker för att då som vi borde ganska lagt onkel vägjöld av norska fiskeflådan, så säger det bara men så ska vi släppa lägga samman. Så säger politikerna nej, ganska inte legalt, så låt det vara som det är. Här är en fors uppkörsskip. Man kan så spyrja hur så rationellt det är, men det är så tarra politiska väl att ha det på den måten. Och i makrellkvotan att den hackar 30%. Det var ju i 21 eller 22, så ser man bara, vi tar sig 30%, kör det prorata ner till skipene, leot, till vi vidare gör en avtal som nu går, så gör man en avtal, så får det lycka ner, man får från 22 till 35% av makrellen, nu är man sen där, 28 eller så. Så tar hatchingar och latchingar där, kör det bara jämnt ner rätt. Islandet har då mervidan inte gjort stora bröjtingar i själva skipanen av fiskvinnen, alltså urkända ratten och så är, men man har kraft en öliga stora ombardig om vägjöld i Islandet. Och jag har inte närlyset här ändal i Urslidet, men det blir så hacka, men jag vant att det är framvis lackre än det som är i förrjön. Och i Grönlandet fick du en nutja fiskvinnlov, men här har du har en den där mastodonten Royal Greenland som sitter och öliga stor ratten de är som hemma står i äger, det är att det är en annan sammansättning än vi tar i förrjun. Så jag hade inte så ser trundaltrusbröjningarna och tvärimska lover och så det hade inte utan stöd. Nu får det ganska in med natter, jag vet inte, men nej, det så är. Ja, är det några som häver omkring spårning, så är bara att köra hånden upp. Nej, jag också en spårning att säga att kan du få det jag kanske komma vid en meeting om kvit och helter att politiska skipan arbetar som hon gör, alltså i mån till fiskvinna. Ja, det är en god spårning. Jag har aldrig varit ingångren till att tilltaga fiskvinnan det virkar som en kasteblöka i nekvar, men det är väl en politisk vojvötler här som
ölla nek för imskar meningar bresta samman och så har det eisen haft jag vet ha ett nega som Luigi's blockpolitik så pendul som swatchar att fram så det en samgånga från 15 till 19 hon ska göra sökt så den från 19 till 20 hon ska göra helt annat och så rönner händan att det två pendul i rätt en annan väg tog för man öliga nekva brötingar här öllröna sätta sig under fingermärk och det som nu ena för värd det enda lyssligt ja. Så men det är väldigt stora brötingar förna fram alltså man bara tar jolten det var från det var lite ont med 20 och 15 så det kom på 100 miljoner 15 då är det vi ser skatt vant det var väl över en halv miljard bara i jolten 3000 passaförskatter kapitalvinstskatter löneskatter och så vidare ja. Så att pengar ur fiskvinnet här komma in i landskapet runt alla ställen i landet. Men akkurat ja, och så är det så att jag långt efter så är det lönen blir uppsökt 2021 och så är det tuttar och jag ska du finna akkurat vad ska göra och så blir allt öliga konfrontatoriskt alltså parterna sånt öliga längt från kvar nördarna. Men vi skulle lönstaka att det sista brödingen som får ner nu i 25. Här var det 30 minuter vinnen. Ja, alltså det bytte sig samgången var en och så två där anståflockan för i 2 så var det 3 tillmäler som kom ur vinnenen. Ta det var livet så det är en trubbel att finna felaktig och snöj. Och först Stefan. Vi tackar för det. Och så får jag be Johnny Groten om att komma upp här. Och han ska förbindas då i här. Ja. Which I'm to finish it out shoulder. Ja, vi får sätta oss jag hade vi köra bara ut i ett löp halvdje. Så vi får sätta oss ner nu i en samröv här vid för att diskutera ut från att som Stefan hever tås om. Och jag får röna sätta Johnny och Rashilaga och spurningar. Ganska if I och Rashilaga och svär. Det händer sig, ja. Jag hoppas vi. Ja. Johnny, du satt som formar i Fiskvinnen nu inte nämnt i 2016. Som tavarande fiskmalaren Högni Höjdal sett i att göra fragröjning om hur nu sjöfondgeslå skulle se ut. Och vi minnas av Fiskvinnen i augusti i fjör att det var en av framlöver här tog med landa avvärj mot Atlan att hera antitrustreglerna om att göra fullkommet ban för utländskon uilöven och i Fiskvinna. Och så vid akkurat hört Stefan nu så har han grönt fra gången den sista jag kan 8 årene här han visste av stövfäste eller ganska manglande stövfäste innanför Fiskvinna. Som boskaparfröjningar, så fra en samflagsboskaparlig vinkle, hva er hoksaner gjerstå der at det var hårst Stefan og Øystein koma vid de tillmälene som han heier. Ja, alltså i mån till det vi står alltså akkurat den politiska analysen som Stefan Heidel först tar ju inte klaga mig på att akkurat vad politiker finna och det är att göra och inte och vad orsaken är till att det är ganska det ska man ganska ta sig med en psykolog men i mån till det boskaparliga avlöjningarna och boskaparliga virknaden är tog som är görst. Så förstår vi samtidigt i att detta ger att det är det första en politisk våga att säga att ödlen hinnom det ger också vi systemet maten som fiskevinnan vill skipa på eller vill driven på och det är ju en orsak till det och jag har alltid Stefan nämnde det Siba jag sände till det men det är inte hotla ta det här fram som jag nämnde i fiskevintingen fjör.
att det är en orsak till att politiska skip alltså budskapsfröjen ösnen säger att politiska skipan ska blanda sig på fiskvinna. Hvis nu Norrlöse eller några andra skipa i för en bilamässig här i Klaxö Kojatle så har man inte färg och bjöa vinnamalaren in och fortalt och om hur loven om bilasöler är gjort och kvui och kvät och så. Det här är inte lov om bilasöler. Det är fruktaffärer och du kan etablera en bilasöl och du kan gott och gå illa. Men tandvinnan fungerar på tammatan. Men årsöken till att vi har politiska uppblandningarna och brunaliga för så vitt budskaparfakligt och rationellt, nämligen att hvis vi bara låter standa till så har vi fiskaståndaren tendens till att vara nyfiskare och så må vi göra sig avmarsningarna. Men kan man så göra det här avmarsningarna så ska man röjna, så är det hitcheröjning och ser från budskaparfröjande att göra det så kinsamt görligt, nämligen att läta vinnarna tillägga sig och få att ha karmaner till att tillägga sig så näck som görligt. Och ösne är att landskassen färsort, så eller så. Tog Tänk du gärste sig avmarsningarna så är det den här tillfångesräntan som Stefan också kanske tog inte härligen till årarna via 29 men grunden till att man tar sig om en tillfångesränta är nettopp på sig avmarsningarna. Att ja, men det är kött som släpper in. Så hvis jag en bilasöl och marknaden att onkel känt ordentliga pengar, ja, så kommer fler till. Men här är det nästan kvoter som är avmarskar och tog är det till som grundläggande argumentet för att landskassan tar en part till sin part. Så till som en iverskip är hålling imot till akkurat så här båskapen till Stefan. Ja, vi har bruk för en fishing-politik, en growing fishing-politik, men nej, det är inte gott att fishing-politiken är skipar så att han alla tøyna vi brøyte, vi 300 brøydingen över jag ser år. Och du nämner akkurat 300 trusch och det kanske vara mer, alltså gör det tid inte tycker arbete till lytar tajt kom vi fisk nu skipanne. Ja, det är ganska tätt som mer en god spårningar. Och nu nämnde Stefan i TV att man här ser så kallade stortingsmeldingar eller utredning som man gör i norra. Och det gör det vid så tar i 2016 efter ombön från landstingsmannen ta. Vi en arbetssättning säger nu måste lösa det här fackliga och är för så skilla gott att man ger vi gör en mittelbilden. Men ut i frakrangen så avvara vid oss i mot några av nattland som vore i politiska skipande. Och som man så allukavall gör det. Mittelanda så här männingarkvoterna som är en form för verkliga kapping till utlåtning av fiskeratten som vi avvara mot att agera. Och ösnet är vi att städa kraftiga avmarsningar för antitrust och för mörsk hur så stora företag kunde bliva. Och funnit för så vitt inte några budskapsfakligt argument för att kvartän inte skulle sättas. Och ösnet muntligt till vi utländska kapital. Alltså att få våra första kapital in i fiskvinna är för så vi bara gott. Att vi så sätter några trader till det här kan så vara kinsamt och sjön ser. Så för jag försvarar mig själv och munt till akkurat det här frakrangen som vi gör i 2016 så halvt jag vi gör det ett arbete som tanserföringar bara kan vara gjort det till utfrån till arbetssättningen som är och kommer vi någon tillmälen och ös någon frammälen men politiska skipan valde så att sätta det här i verk som det nu var politiskt sämja om och det var inte akkurat det här som var pur travet som vi måste till att se. Av fiskvindingen i fjör var du framme vid bådskapen om att du var emot Atlantiska samgången om att här antitrustreglerna och ösnet är vi utländska och knarlote. Här var politikerna lusta för du? Ja, det här var då ganska sinter. Och jag får inte tänka mig ärna att det var till jag säger det i augusti fjör att det så är brott näka och vi vet det. Det är ju blivit några samtyckta bröjdingar som Stefan har svårt ju men nekva då blev så slöjfa och säkert på grund av politiska telving och alltså psykologin som är inte skilje men det som är avvärre mot i fjör var särskilt att vi antitrust att ta i
tar vi nu har haft en stöv vi har haft stort växande voje och det så vi då i tål när voje vire så hävdar vi först en politiska skipan i stegen för att göra som Hitcherain gör hålla fast och hålla ärmarskarna så är så fiskvinnan blir mer och mer effektiv så är det ösnen blir mer till landskassan så har politiska skipan låta mer löver ut så vi det är från att ha 28 pelagisk löver i testen tutche till att ha Seichan och det är eller vad det är som vi måste gå utan löver i sort men det är en tvåfaldig det är en risiko för att vi så få så sandalande avtalar och ta vara minkingar att det så blir ett kapacitetspress och det blir ett trust tandvägen och det som jag nämnde i fjör mån till akkurat här vi att terminga koderna som blir utlådare och nu är det fler löver att så för att komma press ta i så många minka åter koderna minka åter att konsolidera och köpa någon annan och ta kan inte antitrust marker knappt bli en avbjörning och kan elva till irrationalitet. Så ja, man lustar i muntliga. Och muntlig utländsk kapital här och det är sånt läxan samtidigt och ta arbetet med att ta vi kommer att till det så att ni sa då jag skriver mig spårningen och jag kommer att till det men det blev så samtidigt alltså att man luckar av för mycket vårdförskapital kan komma in i fiskvinnan och det har vi så östen väldigt framme i var och sagt att det är sån trumpistisk protektionism och det ändrar det ju gärna. Stefan var inne i tillfångsgölden och vi tar i allmänna miljon eller allmänna rummen att man snackar om hackre tillfångsgöld det blir så gantor ta i landskassan manglar pengar. Man kan inte elva till allmänt EU-förbruk och skapa irrationella styrning hvis man bara skruvar upp till det allmänna manglar pengar. Jo, det kan det. Alltså det som är idén vi att här är en land teoretisk tillfångsränta som landet så öra få en AKO. Det är nettopp längsikta och det ska inte elva till att nu är det stor kvota eller nu är det stor höga priser så nu kan vi färra och utbygga landsjukhus eller nu kan vi färra bruka mycket mer pengar nu kan vi hacka lönar så sjukhusförfrågan eller och nu är det bara då jag nu får i morgon landskassan men det är en vant hvis det blir vi att vara brukt som är som ventilen här har man så just här att man nu etablerar den här boskapbakgrunden för några år sedan här man säger här kongstanken är att vi tar allt in i boskapbakgrunden men så ger vi utåt till fortjärlåna och det var så man 130 miljoner för älvarna och var det 230 miljoner för fiskvinna det tog fiskmålaren så hacka i fjör till 230 miljoner och för älvarna och 330 miljoner så man hette nog lunda det som vi kunde stå ut få in så ja man har just några ting för att välja har jag sagt landskassan emot att ting var brukt men så ser man okej hade en utjämning det vill säga så vissa gånger ordentligt gott i 20 när var det 20 han nämnde så kom det in och så var det bara brukt 330 miljoner nu men så var det fördelt i 20 år det vill säga att det ger faktiskt att man färra bruk ordentligt pengar ett för år hvis man färra så bostad och det är en erbjudning via snär och tog ösen tillmälet av boskapbaranon att man är hellre gör ett fortsatt regelverk som är en fyra den här boskapbakgrunden för att se kvärt må allmän utrustning växa vi och det är så blir lagt fram nu alltså i alla så grövna kärlekmanne att fortsatt hever uthörsliga atlaner om att sätta i verk och fortsatt regelverk här man ger avmarskningar och ikad allmän utrustning och ta blivret är vi att du knappt för några intöker från varje jöldon inte så aktuellt imot till att 11 till EU-förbruk. Ja, och imot till älven här så gör vi det att de högerjöldene som man sa fyra sig de är inte nu till laxabrusen är så laver. Vad vi marscherar ut till det? Alltså den konkreta ståan akkurat i år 2025 här är laxabrusen är ölla laver och i världen fram i samband med alla så röna att se att man ska räkna vid att det är mindre än vad man har hoppat på att få. Så man hackar i faktiskt marsche för kvärt ändar in i fortjärlåne från älven
hackade från 130 miljoner till 230 miljoner och det kom så 230 miljoner in i fjör och så resten för buskapsgrunden och så brukar man. Och i år så vill mitt tipp vara att vi länta av kanske 130 miljoner i Jölden från alltså och i rockna en laxaskatt alltså en älskatta, eka älskatt. Så mellan 100 och 130 miljoner alltså 100 miljoner mindre än vad man har kanske hoppas på att få till att hjälpa föräldrarna. Så det visar följsamhet och visar hur stor svårt är i akkurat här intryckskälten. Och är vanten och i att man lyckas som brukar det som man har skjunt till att göra ännu fler allmänna rullar och allmänna utrustningar. Hvis vi så för att ta oss om antitrust som Stefan Øystenberg løser inn, hva avløyngar hever la toleransa for store aktører i fiskvinnet, for vinnene som holdt? Ja, alltså och det blev så slöjfa till bättre till uppskottet som var lackat därför jag hade varit från 25 ner 15% i uppsjövinne. Mars 24 kostnad och det var inte förvirrande aktörer och sånt. Men avbjörn ju vi tog och det var det jag säger i fjör att vad är det enda mal vitt vad är det du inte välja tog antitrust lågava det är sort ängst år och det gör fint och det kommer någonstans från men antitrust lågava allt showa för att välja brukaren och brukaren i hessenfören till fish and chips chapar i London eller några andra i några utländska boje och han brukaren har den första myndlaren absolut ingen intresse i att välja. Och kvitt här, jo, men till vissa fiskevinner fyrtöknar i färgen blåa stora och stärskar så kunde det här, hvis det var ordentlig antitrust, skruva prisen här ute i London eller vad det är. Men det kunde det inte. Alltså, det klarar det inte. Det är så pickoluttlar i allt jag har höpe. Och då är antitrust, och det är man också sin väck från här vi hörst i året, och då tar man bara om misshandlingarregler och argument är mer politiskt. Alltså att en stor fiskvinner fyrtöka avvarskar politikerna mer än en liten fiskvinner fyrtöka. Ergo, så må vi inte lära sig fiskvinner fyrtöka bli så stora. Men här måste man argument bara, ja men alltså, visst här är ett problem att stora fyrtöka avvarskar politikerna eller politiska skiparna. Ja, men så må vi göra ett land som skärmar där och välja skiparna och inte att färra in i lokan och säga vi må göra tingene ineffektivt. Vi må ha nek färre och minne fiskvinnefyrtöker tog att det är några politiker vi ska ta hänsyn till. Har du bok att det kan du göra? Ja, alltså jag alltid att man inte ska ha man ska absolut inte lacka sig antitrustmarschne mörskene tog är skott en här sagt det största fyrtöknar för som världen i Göte är det öliga luftlar i Atcha och Höp och i väl kan gagna till förska boskapen och i sustända landskassan och tillfångsrätten och tusen vi kan skatta är fyrtöknar vi drivna öliga effektivt. Här är oivart ätligt immun till att blåa fick too big to fail alltså blåa fyrtöknar så ekvistliga stora och färre ut i hem och ett landa men det är inte här vid det. Så jag hade inte att här är aktuellt det som samgångar så släppte och säkert på grund av sin psykologin och vinnaren och vad det är men att få in och lacka sig antitrustmarschen det hade simpelthen inte är aktuellt. Politikerna som du har varit inne i tar vill jag kanske hellre ha fler smärre fyrtökar än få stora. Hur snäck ska till är det renns i Hammars för antitrust är det skilla gott? Nej, alltså och det är så det kan nog gå för några goda argument för här var nekvar små fyrtökar det är ett land vid nyskapan och innovation och sånt. Men jag har bara inte hört att det är grundgivningarna som är brukta i fyrtöj. Och det som det ofta blir till värre det är något som ögespolitiker. Ja? Alltså nu är det anker, nu ska vi få det flott ur här som ögen till hatt och öge eller ett annat. Och det är ju inte, jag har sagt, budskapet är rationellt på några måter. Och det är heller inte fyra samfällen som hållt. Och det är viktigt att minnas till, och i hessen då nu de stora fiskerratten över handla i mittelröjeri och sånt, att hitcheröjning från budskapsröjning immun till en gåan fiskvinnepolitik, det är att det är omsättligt. Alltså man kan absolut röjna täcka tillfångsrätten in, alltså få ett eller annat vajjad in, men det kräver
at fiskevinnan innrettet effektivt. Og at hon slipper å gjøre seg så effektiva som gjørligt. Øysene som klarer seg alt av kapping, men øysene for å kunne samsynne begge arbeidsmenene og kapitalapparaten nøktant. Og her det tess mer, man kan si, fotångler du setter for og røyner få små fyrtøkker, eller du røyner gjør et eller annet, tess minne effektivt enda du vil få det, fiskevinnan. Hvis vi også om utländska åknarskap og prøver å hitte etter elvin og fiskevinne, så synes jeg vi tvær helt imiskar vinnepolitiskar matar at styre etter, altså her i elvinnan kan tilsetja utländska kapital og det faktisk nesten til øveta utländska kapital skal være ute i fiskevinne. Hvor løster bedre? Ja, jag tror inte lögn att är malte fra att se det sig här banne för utländska kapital bäj och tar vi gör det fishvin nu på en arbete i 2016 och det ändå tog jag ösnä tar i very fishing things under fjör och det buskar bli argumentet för att det vår för kapitaler lädan komma till och ja gärna sätta trader gärna sätta avmarskningar för hur stora kan bli och fylla väl vi sätta krav om rapportering så vi får för transfer pricing eller kallar man för öter men det som vi har sett i elven är för så vid en sorts server alltså att det kommer vår för kapitaler skalt om bakgrunden för att det så hände var en knappt så god sorts server men det sett banken show Livermore var här vi så det vinndaltne banken att ju noll och i alla rakte och ta var man där knön och så då vill de ha onkrarna att ivetaget till banken kunde skida vitt så det är sånt det nailar nakna kvinnor spinna att vi då liksom väldigt YouTube bönna om att få vår för sin kapital in och ge sig vinnarna och ta backa för oss för börsen så fick man också nutcher utländska utläggare som täcker en våase och som ber att han täpe som man har sett att sista 2 åren i elven i ösn ja så det är spärg join vi så i halt att erfaringen från elven skulle bara tala för att man gör lycka fiskevinne och så ger man det motsatta alltså och ja så ja vi ösn nu very framme vid kritiken om var och Johan Christiansen fiskmålare som är här han bjöd mig in i fiskmålare att entertacka den båskapen det gör det glädliga och i skiljer oss en gott att det kunde vara andra politiska ätet att man simpelt säger men vi har hela samförelserna men här vill det som budskapsfröingar ta förlanka att man så kommer vi av en form för rationell argument om för det och ta sagt ni att få. Vad säger du till det här vi att ena fiskevinna och hittar uppdrättsvinna? Ja, att elvinnan en utnaver och här vi inte en resursvinna på samma måte som fiskevinnan till argumentet till KPI. Men är du inte så att det argument för en örvus behandling om det utländska kapitalet eller inte. Tui att i elvinne så har vi några avmarsningar, det är några det är sexual tal av allöjvon, det är på samma måte några reguleringar, avmarsningar till dessa fyrorna. Och vi har några avmarsningar till dessa löjvene. Uppsjövinne, max 16 eller vad det är som är och tandreguleringsmekanismen är precis det samma. Det är politiska liksom, och påblandade regleringen är av samma slä. Och tog och man ösning att liksom behandla utländska varor för som kapital på samma måte. Det är vi hört om giltestöjna, Stefan tar sig om giltestöjna och om stabilitet. Vi då säger sig pendul landstyrne har skiftande fokus på hur giltestöjen ska hur snäpp aramal och sambart väljarkanningen så kunde man vanta penduler för kanske skifta över till en ganska mer borgerliga och så för att kanske så att det tänker man arbetar vi nu tar vi då har det om att det var rutla åter alla de brödningar som är gjort där. Kvad ger den här pendulstyrningen vi en hela vinne. Ja, och där kommer vi faktiskt åter till den första spårningen som du sätter och den första Sverige gav, nämligen den politiska risikoen. Att den politiska vägen blir pura onödiga stora.
Og jeg spurte med ChatGPT i det at jeg sendte meg spørningen, hvordan er det i Øren London? Hvordan er gildestøyen 4 fiskerettene i Øren London? Og nu har vi ikke visen at jeg kan det etter, men jeg hadde med kjenne etter atter, at i Øren London, ES, altså Danmark er jo part av det europeiske fiskevinnepolitikken, her det Rotlandløyver og endelig gildestøy. Og i Større Bretland på samme måte og endelig gildestøy. Norra her det 20 år, men vi går til å justere hvis det er. Og Østland i Østene, Rotland, altså, og enda det gildstøy. Standarden vi gjør opp med det Rotland-løyver og enda det gildstøy. Og så må man spørre, hvor er det at man nå skal minke det til 8 år? Altså, hva er argumentet? Jeg synes ikke det. Jeg har ikke hørt et fornuftig argument for det. Hvis det er at når vi vet at om 8 år er gjerne et eller annet, jeg vet ikke, hvor, altså det eneste du først forsøker du til ikke politisk risiko, du skal betale en høyere rente, några utländska banker för att tjäna mer pengar på förska fisken. Alltså det är då simpelt inte så några förnuftigt argument för det. Och ja, akkurat här vi är som pendulen och ger så ett eka politisk risiko att nu är det här kanske 8 år och så kommer en annan samgång till om 8 år och så svingar pendulen i ett land och så vill det här att justera och så får vi ett ångat i några bra semj om det och det vill jag så pröva att ettlösa budskapet att man på ett eller annat tidspunkt kunde funnits samman och fann en bra semj om det och så lät litja så att fiskevinnaren kan utveckla sig och så vill grundarliga fyra att täcka så halv miljarden in och kanske ända att få ännu mer i landskassans parst och i gussier i form av skatterna, hyron och parstafällskatsort ta i fiskevinnaren för låt att vara effektiv. Och det må vara huvudändamål vitt. Vi har också ösning i mån till att fortsätta fiskvinna. Alltså det är så ostabilt. Fortsättningar, stonar, har det aldrig eller hur vi ska ta in av vinna? Ja, nej, det hade jag ösning kom eller tydligt fram tar vi gör det här fiskvinna arbete i 2016. Bankarna lyckas som ett lustigt så länge dricka gildstøy som rör görligt. Och landskassen så fick en större part av det. Det var ganska mindre tydning för det men jag känner inte att man ligger reglerat alla tydna. Så ja, nej, det är absolut en viktig ting för fortsättningar att få en dricka gildstøy för fiskerättande och att det inte är liksom som en sån eka politisk vaje som är galdant. Bankar tar och utläggare för så vitt tar inte bara risiko på tamatan. Alltså i hästförna så har vi biologiska risiko som är fiskaståndarna och svartja. Vi har handelsliga risiko. Fiskaprisen är här ute svartja och handelsliga risiko i form av oljeprisen svartja som Stefan var inne i. Och hvis jag den här politiska risiko i Bluestone. För i häsa risikoerna så tar bankarna en egen marginal. Alltså en mer avkasta. Och du må komma över mer en och. Så att det kostar så tar mer det större politiska risiko i det dyrare värde att driva sig vinnarna och det mindre får vi som samfälla på sjuren. Så får jag det lät vara sport. Kvar var jag helt då är den största av dem, den biologiska, den handelsliga eller kanske den politiska. Ja, det är kanske en svår spårning alltså så att svårare på standarden fot, men ofrasna tullen som Stefan visste. Så är det inte bänge för att den politiska vägen vinner av nästan till hinom. Och ta ända vi faktiskt vi att få en konsolidering väcknat här. Alltså att en som kommer in här och säger nu att jag menar att driva ett fiskvinna då det handelsliga ordentligt väl vad känner några marknader är klar i skilja biologin och sånt fast just några vena men nu kan det driva det. Han lilla eller entreprenören som inte kom in här han har ingen chans att köpa hinner ut eller komma in i dessa fiskevinna. Tui att här en konsolidering igång som gånger ut på ska styra så politisk risiko in. Och är man tar hatt för tui och man bara ha en öle stor enog. Och tala sig att man egentligen skjuts så sjön foten vi att blåa vi att blanda sig så ekvisligt på i fiskevinna. Och ursligt blir det här efter.
Jag har att runt oss under jag och tog långt kommen in ata. Vi ser spirit här latina fröje till boskapar fröje. Kvärt är hitchereine till politiska skipan att hur skipar man fiskfinna bäst möjligt? Ja. Och här är det inte ut så vi test med liksom halt i husvär och hinner svära någon alla men jöknen att hitchereine är affärer efter effektivitet. Det går så hitchereine från boskapar ja. Alltså tal sig att det snurrar sig om att bruka så få resurser som möjligt till att få som mest på sjur. Och hur så får vi mest på sjur? Fiskevinner, vad är vi någon? Ja, men det är vi att till goda karmar så är som man liksom serverar sig. Vi ser ungefär efter såna här surkoreanska marsknaden och röjna få ett land här. Så vet jag det kan göra till en avsatt hui. Till det öjna i mån till att skapa så ser vi tog och i mån till att göra det så effektivt som gör det så är det faktiskt att asanna till att kvoter är i avmarskar. Så fiskaståndaren, ja, vi först så svarar han upp efter, men grundläggande så röjer man av varvöjdan av sin nivå till de teoretiska, biologiska tillmäle. Och ta kunde vi bara bli mer och mer effektiv via bruka färre och färre skip, minne manning, färre och färre folk, och leta targera till. Det som vi har sett det så stod ju det bara inte över att vi har fått fler skip och fler löver och så blir det mer och mer pressa och säger att det så vänder in så hitcherein har ejer för effektiviteten hellre än att göra ut och alltså jag kan inte att men i man visst att sätta spårning vi att det vi så här bruksskiltene som vi hade ju vi vidare det syndro i nysbörande nämnde kvui har vi till alltså och tema var näga vi man heter nog löver som låter ut och så skall man bruka det. Men det väl kan någon fiskastånden har gått är vi inte fiska och så är det bara mer past till hinne. Och så andra bruksskildan snurrar sig om du måste inte sälja vojar eller något annat men här är hitcherein för buskofren. Låt det ändå sälja vojar. Låt det konsolidera, låt det komma över sig rätten så är så vitt ta mest effektivt driva det och att han omsättligheten virkar. Hur så följde du att politiska skipan och lustar efter dig och kanske vet vad du får säga men retorisk spårning. Kvärt är alla inte visst inte väl lustar. Ja, alltså nej, nu ska jag köra politiska skipan och värjen och det absolut lustar dig och i mån till att man för argumenter fram som nämnt just Johan vi har fiskmaren gärna vill höra det. Och jag tycker vi också att det har tid upp och i vitchen auto men mer ivskipa alltså är ivskipa och hitchereine lät nu fiskevinna blöda drivna effektivt. Hvis vi inte gör det här så är den politiska risken hackre så är kapitalkostnaden hackre och så är ulönar färre och så i sista ända så är livsstandarden lägre än han kunde vara. Väckna att vi inte driva fiskevinna som är 8 ton ting som vi går till världen och utfylla inte något effektivt. Så ja, det är faktiskt rätt allvarliga avlängar längsikta för det första samhället hvis vi blir vi att driva en fiskeripolitik som en sån politiska kasteblogg. Och då hade det är det viktigt att man ger bra sämjer och har fokus på heter ivskiva ändamål som är effektivitet. Ja. Johnny Grodon, tack för det. Så. Ja. Ja, jag har alltid att vi får läta man säger upp till ankran spårning hvis det är ute i salen. Snackar här ankran spårning till Johnny och till Charlie om nägar här. Ja, här kan ankra ge en mikrofon här. Vi tar en mikrofon där och presenterar det själva. Är inte bära fram spårningen. Du må bara vara mikrofonen över och ja. Förstår Johan. Tack gång nog. Hallå. Anton Isaksen. Jag skulle bara spyrja om att för nu är boilat av en fyrdök i Göte. Hej hon konna färg av börsen och kvärt är skett på lite så som färs och utlänningar köpte 50% av pastabröden. Ta det. Ja. Världen
kan gott färra börsen, alltså vi tar det här dömen som det största fyrtugna här. Men ända mal vi är färra av börsen och få vår första kapital, eller ofta att få vår första kapital och att få något som ger öron huvud till att sätta pengar i, så är det vår spjäring. Och för det första samhället vill det idén ett land där att några andra tog sin risiko ut i första samhället, som ju är tillfället i alven. Men det vill inte vara möjligt här. Grunden till att utländska fyrtuggar stadigvæk är av börsen och utländska fiskvinnefyrtuggar, här är så en avmarsning som är 25%. Att utlänningar måste öja mer än 50%. Så här kunde de investera sin dröj. Men här har du så utländska pensionsgrunnar som så sett i. Så nej, det ger väldigt inte mening, eller utländska kapital har inte sloppet att köpt upp i fyrtuggarna. Efter galtande logo. Ja, och huxa döme är att det blir inte tid. Hvis man nu brötte låna. Vad är det spårningen? Ja. Om det är nu och i verande skipan hatt det bort tid. Nej, hatt det blir inte tid. Ja, alltså tar jag inte kunna göra det. Ja, det är inte möjligt. Men hvis vi så tänker att huxa döme som Rekve är inne i, och politikern brötte det och det bär till vid utländska öjraskapet, så är det allra helst, hvis fyrtuggarna blev så stor som hon är, eller ja, helt avfram är så stor, så är det nog färre upp av sin 40%. Tog att en så stor fyrtugga, här hade första pensionsgrunnar ju ytla kunna köpt så negv. Så annars är det nog värre att det är utlänningar som utländska pensionsgrunnar och så framvis som hade en större part av dem bara så bra. Nej, nämligen. Akkurat. Yes. Ja. Ja, jag hade vi för att stäcka här Johnny och för bojar. Ja. Ja, vet alltså Little Twin blev nästan ja, det så. Ja, vet från förra showmannen David tacka för all tid som mötte i kväll och all tid som har hukt vi i kväll så att vi har strömt i kväll och Skreien hon helt fram och i morgon var en fyrläster av showname här Hannes Kjellbro och Osmund Justinsen för att ta oss om El Niño och om hur det här väver fribrikt över averska fiskeskap fiskvinna fiskaroi i färjan och frutjadagen är så vattkrutch och fiskekapping och lejardagen är så att han stora dagaren och vi alla möjliga tilltökon och som sagt det kan omskrona in i showmanadagur.fo och in i Norrlösnon och bläjer och östern kommer i alla handlar som de kan ta hem vi och i halt jag vi för att ända här vid Röjsakon och synja första örn i Kjellsanchen också. Ja. Anfen synker ganska fyra.